här seminariet kommer att handla om lite vidare. Det, behöver jag förresten mikrofon, tror ni? Behöver jag det för? Ja, det var bra. Det var ju så att i... Och den här sätter man då på ett praktiskt sätt. Så, där. Det här är alltså inte tränat på då. Vi ser det. Vad tror ni om? Nej, så här ska det inte vara. Någon som är expert på det här? Det var rätt. Var det? Ja, det var rätt. Det känns lite märkligt då. Ja, men man har liksom på båda. Så! Sen får du vända det. Ja, så gör vi oss fin där. Jag heter Peter Andersson och är här från LO. Jag har ju då en blogg som några av er såg på förra Britts presentation. Men här ska jag tillsammans med Annie och Kalle, vi kommer att presentera oss sen. Prata om arbetet, jobbet och bloggandet. Och, vi kommer att göra utifrån en lite bredare referenser av lite bredare perspektiv än det som står i programmet om yttrandefriheten. Det kommer att vara centralt, inte minst när Kalle kommer in sen. Men vi kommer att ge, jag börjar att ge en bild utifrån LOs syn på sociala medier och aktiviteter på nätet om jobbet och arbetslivet. Sen kommer Kalle att berätta lite mer om sina erfarenheter som bloggare och så kommer Anna att berätta om sitt engagemang på en nystartad blogg. Och dessutom har du också varit med och startat något som heter en antirasistisk aktivitet. Som du kan återkomma till. Det heter Inte rasist men, som fick ett jättegenomslag igår. Att blogga på jobbet har vi som rubrik då, så kör vi utifrån det. Vi kan presentera er också. Ja. Jag har lite dålig röst, men jag hoppas att jag hörs i alla fall. Annie Bejlin heter jag. Har en egen blogg som heter fucking... Titta, Nick. Och den är på också. Annie Bejlin heter jag som sagt. Jag har en egen blogg som heter fucking Politics, som är en facklig politisk blogg. Och även med redaktionen för interrasistmen.se som lanserades igår. Och jag heter Kalle Fridén, jag är byggnadsarbetare och har en blogg sedan 2006 som heter Utsikt från ett tak. Bloggar just om mitt arbete och diverse annat också har det blivit naturligtvis. Mm. Jag tänkte göra en liten inledning med några overheadbilder eller slides. Jag kommer att ta två formella från LO eftersom det kan verka lite torftigt, men det är lite av utgångspunkterna för när vi har planerat och tänkt till om seminariet. Vad är det vi vill ha ut av ett seminarium och väcka för tankar och frågor? Och sen ge en liten allmän bild om läget. Då är det så, det här tog jag bara som en presentationsdel. Jag har ju då en blogg som heter Peter Andersson med rätt att tycka. Och jag finns också på Twitter och Facebook och lite andra delar på nätet. Landsorganisationen i Sverige då har ju en paragraf i stadgarna som naturligtvis är avgörande för mycket av vår verksamhet. Vi ska alltså ta tillvara arbetstagarnas intressen på arbetsmarknaden. Vi ska verka för en samhällsutveckling på grundval av politisk, social och ekonomisk demokrati. Och det här ordet verka för är centralt när vi diskuterar hur vi ska göra det. Hur ska vi nå målen? Ja, där är kommunikationen ett sätt att vinna stöd, att få gehör och väcka frågor. Och i det perspektivet så är de sociala medierna och bloggandet oerhört viktigt för oss. Vi har en kommunikationsstrategi också som innefattar hela LOs kommunikation. Där vi också har ett antal kännetecknsmål och ett antal metoder, utveckla metoderna. Vi ska uppfattas som en organisation som prioriterar, sätter tydliga frågor på dagordningen och berättar vad vi vill uppnå och hur. Vi ska också uppfattas i högre grad som en öppen organisation, vilket är en väldigt viktig framtidsfråga för LO. Och vi ska också uppfattas och kanske också vara
agendasättare i den politiska eller samhällsdebatten, inte minst vad gäller arbetsmarknadsfrågor. Och varför lyfta in då sociala medier? Ja, ni som var med på Britts föredrag har ju hört och fått många perspektiv på hur viktigt det här är. Jag brukar ta den här bilden som exempel och jag tycker att den är så talande. Att det blev inte riktigt så, men det var väldigt nära att det blev Nobels fredspris till bloggare förra året. Vilket tyder och är tecken och illustration av bloggens styrka som publiceringsplattform. Det var ju några andra av dem som fick det, men det spekulerades i tre stycken personer minst som har bedrivit opinionsarbete över blogg och sociala medier. Och det här är en bra illustration på den kraft som ligger i. En annan utgångspunkt hittade jag i boken Gilla som Britt Stakston har skrivit. Och det tycker jag är värt att läsa högt, för det är så. Det här ligger oerhört mycket i och det ligger stora utmaningar. Att de nya kommunikationsverktygen innebär alltså massor av möjligheter men också hot för organisationerna. Ni står inför en utmaning eftersom ni måste visa vilken roll ni kan fylla när det tack vare den nya tekniken snabbt kan skapas rörelser och mötesplatser som går raka vägen förbi etablerade organisationer och åstadkommer mycket på kort tid. Det är också en kärnfråga till varför det är så viktigt att finnas med och inte bara utifrån ett kommunikativt perspektiv. Alltså att man ser kommunikationen som en enkel riktad process som ska handla om att påverka. Utan det handlar verkligen om att inse att sociala medier handlar om en dialog och ett utbyte där användaren själv bidrar. Med tyckande, med idéer, med förslag som vi sen har någon form av strukturer och metoder att ta tillvara. Och där tror jag är en jätteutmaning både för fackföreningsrörelsen, med de politiska partierna och andra på nätet. Det är att bygga upp det här ta tillvarandet. Det tror jag återstår väldigt mycket att göra. Nätro 12 har haft många seminarier och tal som har beskrivit bloggarnas verkliga påverkan och då är ju sveket, den här postningen om sjukförsäkringen på bloggen Klamydia-brevet, självklart att ta upp. Och jag brukar också beskriva det tillsammans med Britts egen analys som hon har gjort om att alliansen faktiskt tappade riksdagsmajoritet på grund av en bloggpost som sen fick väldigt många andra att lyfta upp och kommentera. På så sätt hamnar den direkt in i den politiska debatten och i den slutliga partiledardebatten, vilket gjorde att S gick framåt och alliansen tappade den kanske givna majoriteten i riksdagen. Så visst påverkar bloggarna. Det här är det stora. Jag skulle kunna säkert ta många exempel där det är i mindre grad, där det är faktiskt som en del av ett större kluster man påverkar. Man skriver ett inlägg, man är del av väldigt många andra som påverkar. Den här bilden användes igår på ett seminarium om avtalsrörelsen. Och det är bara för att få en bild av att avtalsrörelsen debatteras på nätet. Och det är naturligtvis oerhört viktigt för fackföreningsrörelsen att veta att det sker en debatt där. Man väcker frågor som handlar om otrygga anställningar, som handlar om löneklyftor i Sverige. Det är viktigt för oss att finnas med och driva på och vara engagerade. Och också där ta tillvara de synpunkter och tankar som kommer fram. Det var någon som tweetade ett citat från, det var väl första vid invigningen, att det skrivs ner på Twitter eller bloggas ner om avtalsrörelsen om börsen. Det är tungt. Och det här är lite en stapel också som visar om utvecklingen sedan 2007, där man kan se en tydlig trend uppåt när det handlar om att blogga om avtalsrörelsen. Så här såg det ut på många av arbetsmarknadsrelaterade frågor som vi fick kunskaper om på det här seminariet.
Arbetsmarknadsfrågor lyfts ju av enskilda bloggare och helt utanför de som inte är engagerade i någon facklig organisation. Men facken har naturligtvis ett särskilt intresse att engagera sig på nätet när det handlar om diskussioner om arbetslivets villkor. Jag hittade en sajt som heter Smix som går igenom olika branscher. Jag tror huvuddelen av det här handlar om Facebook-engagemang, men de har ändå, det finns någon form av koppling till alla, och man varannan vecka så uppdaterar man det här. Och läget mellan fackförbunden är att Kommunal leder detta. Leder ligan före Lärarnas riksförbund, och Landsorganisationen är här nu trea. Vårdförbundet fyra, och sen ser ni där ett antal fackliga organisationer som kommer. Vilka ligger sist? Kan det vara Byggnads? Nej, det tror jag inte. Jag tror Byggnads ligger hyfsat bra, inte minst på Facebook. Om man vill hålla koll på utvecklingen, så jag tycker man har märkt att den funkar. För det hänger ganska ihop med det har förändrats under kampanjer som vi har kört. Och det borde stämma någorlunda. Jag har inte fått några verifikationer från någon att den där är klockren, men det verkar stämma. Vi har ju nu under april från LOs sida satsat på en kampanj som heter Mitt Sverige, och det är två skäl. Dels så handlar det om att sätta värderingsfrågorna på dagordningen i debatten. Värderingsfrågor som utgår från arbetsmarknad, som utgår ifrån det fackliga perspektivet. Men det har också varit ett sätt att markera vår vilja att ta steget ut ordentligt på de sociala medierna, att finnas i nätdebatterna. Så att det är en kampanj som har varit i huvudsak grunden på nätet. Vi har ju jobbat då fram till den här helgen, kan man väl säga, med en videofilm som har fått stor spridning på Facebook och i bloggvärlden och länkat på Twitter. Vi har haft en redaktion där jag har varit redaktör tillsammans med några andra duktiga skribenter som har skrivit 3-4 inlägg varje dag om olika perspektiv på arbetsmarknadsfrågor och fackliga områden. Och vi känner att vi har fått många läsare till det, och vi har utgått ifrån, i alla fall i delar av texter, de berättelser som vi har fått in ifrån läsare på Facebook till exempel. Så att där har vi försökt lägga upp det så att man ger på Facebook idéer och berättar om det man har varit med om, så tar vi tillvara, vi gör en text av det, sätter in det i perspektiv och har fått användare på det sättet. Så både egna tankar, både värderingar och även så använda genererade saker om vad som har hänt med människor på deras arbetsplatser och livet övrigt. Vi har också haft en sida på Facebook och stärkt LOs sida med Mitt Sverige-perspektivet. Och jag gissar att vi kommer att kunna räkna hem i alla fall 1500 fler som gillar LOs Facebook-sida än vad efter kampanjen än vad som gjorde förut. Så att där har vi märkt en direkt effekt av att vi har nått andra som vi inte annars har gjort. Vi har under den här månaden jobbat med fyra perspektiv i Mitt Sverige-kampanjen. Det är arbetsmarknad, det vill säga arbetsmarknadspolitiken, de krav vi ställer på exempelvis att fasa ut fas 3 och att det ska vara schyssta kollektivavtalsriktiga villkor när det handlar om arbetsmarknadsinsatser. Vi har pratat mycket om trygghetsförsäkringar, om bättre a-kassa och sjukförsäkring. Vi har haft fokus på inkomstskillnader, som ju precis under kampanjen så kom ju vårpropositionen från regeringen som har en fördelningspolitisk bilaga som visade att inkomstskillnaderna ökar. Och den där är ju naturligtvis vårt viktig i vårt arbete att utgå ifrån texter. Och sen har vi avslutat sista veckan med arbetsvillkor, där inte minst otryggheten, osäkerheten och livsfarligheten faktiskt på en del arbetsplatser, inte minst på byggarbetsplatser, har varit lite i fokus. Och det var ju i fredags en tyst minut också på i alla fall i delar av Sverige som uppmärksammade de 61 som dog på arbetsplatser förra året. Och igår var det en världsdag för det. Det där var Mitt Sverige, och precis här innan jag gick in så har jag skrivit ett
kan kalla det, upprop till alla som är med på Nätrot 12. Därför att Mitt Sverige tonas ner, vi lägger det lite i vila ett tag, får vi se om vi återupprepar det framöver. Men ta nu över stafettpinnen, skriver jag, och det kommer att publiceras snart på vår blogg, redaktionens blogg. Ta över stafettpinnen, utgå från de värderingarna och skriv gärna om arbetsmarknadsfrågor. Så titta gärna på mittsverige.lo.se. Det är inte bara den här kampanjen som är LOs liv på sociala medier. Vi har ju också LO-bloggen till exempel, som är vårt sätt att finnas i bloggosfären, där vi har 15 skribenter idag som löpande skriver. Målet är 2 postningar per dag för att ha kontinuitet om saker som är aktuella utifrån ett LO-perspektiv. Vi har också några fler tankar kring utveckling av de sociala medierna, där LOs nuvarande ledning har tagit ett dokument som naturligtvis påverkas också hur det ser ut efter kongressen. Tankarna finns och planerna finns att vara ännu duktigare. Vi ska utveckla vår närvaro på Facebook, på Twitter och på de andra sociala medierna som Flickr och YouTube. Vi ska göra om LO-bloggen så att den får en tydligare indelning i det som är, man kan lite vårdslöst kalla det allmäntyckande eller kommentarer till dagsaktuella saker, men också använda den kompetens och det erkännande och den, för att säga, status som våra LO-utredare har med sin oerhörda sakkunskap om välfärdsfrågor och arbetsmarknadsfrågor. Det är en del. Och det andra handlar om LO-ekonomerna som ju är tunga i den ekonomisk-politiska debatten och kan lägga sådana perspektiv på det, som jag drömmer om att få in i en samlad LO-blogg framöver. Vi har också i den här strategin som vi har funderat över sagt att det finns ett engagemang ute i Sverige för arbetsmarknadsfrågor och fackliga frågor. Det här måste LO kunna ta sin roll att vara lite peppare och lite samordnare och ger goda förutsättningar för bloggare att skriva. Kanske som Tobias nämnde igår, att man ger underlag innan, man får rapporter innan. Så man finns med i ett större sammanhang och får lite så här, förmåner som bloggare också i praktiken. Vi har en LO-kongress 25-28 maj och det ser vi gärna att det blir någon form av bloggkongress där bloggare betraktas och ses som journalister på samma sätt och har möjlighet att tillträda och sitta och skriva. Och vi kommer också i Almedalen och gå vidare med ett seminarium med Britt Stakston som är bokad och klar, som heter Digital gräsrotsrörelse eller enkelriktad megafon. Ett samtal kring hur inte bara fackföreningsrörelsen kanske, utan även ideella organisationer i övrigt, vad man kan lära av varandra och hur man går vidare i den här digitala världen. Om detta återkommer vi. Därmed var jag slut med någon form av inledning och vi ska gå vidare, och då är det Kalle som får ordet. Får jag bara fråga en sak innan? Ja. Har ni gjort någon undersökning om till exempel hur många som har dator? Så att, för jag kommer från en arbetarkommun som i Ystad, där vi är väldigt många 65 plus. Visst finns det då aktiva också fackliga, men som då är mer ute i näringsliv. Men det visar sig att ska man nå ut med budskap som finns på sociala medier i vår arbetskommun, så måste man omsätta det till vanliga papper eller små sammanträden där man redogör för vad som finns. Jag undrar, hur är det inom LO där? Nej. Vet ni det? Ja, LO var ju på gång redan väldigt tidigt med den som kallas för LO-datorn, och det berodde ju på att det finns en klass, samma klassskillnader som finns i övriga samhället avspeglas också i det här. Men sen är ju också, tack vare bibliotek och annat, så finns det ju en tillgänglighet som ändå är hyfsad. Men visst, man måste alltid fundera över det när man... Så att, och då skulle jag vilja säga att de sociala medierna är ju ett komplement till informationskanaler, men mycket mer än bara information, utan det handlar ju om dialogen och att kunna skapa det här, att medlemmar får generera kunskaper och erfarenheter, får ställa frågor och så vidare. Man måste ju alltid följa, det kompletterar saker som måste finnas på andra sätt också. Och samordningen är ju viktig mellan. Hej, Kalle Fridén heter jag.
byggnadsarbetare. Just för närvarande så bygger jag ett stort, oerhört vackert hus som Rätt Ringborg har designat på andra sidan Solnabrunn. Det kommer att bli en makulös skapelse när det där är klart. Jag har varit byggnadsarbetare hela mitt vuxna liv. Jag har ingen särskild skolunderbyggnad, men jag är fostrad i en miljö där jag har blivit uppmanad att säga vad jag tycker och ha respekt för det. Och sen har jag fortsatt med det. Och det var så här att år 2006 så upptäckte jag att mina egna barn faktiskt inte visste vad deras pappa gjorde på jobbet, kan du tänka dig. Nej, de gjorde inte det. De hade inte en aning. Precis som väldigt många andra. Så är det så att vårt arbetsliv har skilt så mycket på vår fritid att mina unga visste inte vad jag gjorde på jobbet. Och i samband då med att jag fick en mobilkamera så började jag ta bilder på jobbet. Och det var bra, praktiskt. Nej, men vad är det här? Loggade den ut mig på en gång? Ja, det är klart. Okej, då får jag köra i huvudet. Det är inte med det. Jag började fotografera. Sen la jag upp de här bilderna på det som blev min blogg. Jag kallar det där för en utsikt från ett tak, därför att jag saknar svindel. Jag saknar alltså genen för svindel. Det gör att jag har varit med och monterat och byggt några av de högsta byggnaderna i Stockholm. Jag har varit med och byggt pylonerna uppe på bron i efter Höga Kustenbron. Jag var med och monterade kranarna på Öresundsbron. Min dröm är att få bygga en riktig skyskrapa som är mot en 400-600 meter hög. Det vore jättekul alltså. Tyvärr fick jag inte vara med nere på Science Tower. Men jag reste runt en del och jobbat med sånt. Därför var det rätt naturligt att det här blev utsikt från ett tak. Fördelen med den här mobilkameran som jag fick att den var för en gångs skull så var det en kamera där det var lätt att överföra bilder till nätet. Man behövde alltså inte ha ingenjörsutbildning för att klara av det hela. Så jag la upp en del bilder, jag knallade runt på bygget och fotograferade både utsikter, åkte med kranföraren upp i kranen på morgonen och njöt av Stockholmsutsikten. Och sen så såg jag en massa elände också, det där la jag upp på min blogg och hade synpunkter på det. Och det tog väl, då kanske jag hade 30 besökare på bloggen, det var väl de närmaste sörjande. 3 dagar senare så blev jag inkallad till platschefen. Och där sitter ett gäng män i svarta kostymer. Och som talar om för mig att jag hade inte rätt att lägga upp de här bilderna av mitt arbete. De ägde bilderna påstod de. Och för det tredje så var det så att jag fick inte på minsta vis publicera det här. Jag var ju under åt helvete då. Och på den vägen är det. Vi ska vara i samarbete och säga så. Ja, men det är som sagt det är byggbranschen va. Jag hade väl en svag aning om att de var ute och cykla. De försökte i kraft av sin utbildning eller sina titlar eller sina svarta kostymer sätta sig på mig. Och jag hade en grundmurad känsla av att det jag såg på byggarbetsplatsen som var fel och farligt. Det var värt att poängtera, i synnerhet som jag såg att det här företaget, det här var som bygget av Clarion Sign Hotel vid Norra Bantorget. Där hade jag en känsla av att skyddsombuden och skyddsverksamheten där, den gick i stå en del. På det här viset så fick jag en skjuts i det här. Och sen har jag varit på den vägen. Sen har jag jobbat på de stora, jag har jobbat på PEAB under ett antal år. Därifrån så blev jag, under en period så var det så att den största trafikkällan på min blogg, den kommer från PEABs huvudkontor, informationsavdelningen nere i Förslö. De var inne och tittade på bloggen 10 gånger om dagen bara för att titta vad han hittat på nu den här gången då. Och jag la upp bilder på min arbetsplats. Och jag tänkte jag skulle, nu är det så här att nu synkar inte min iPad med mig idag. Utan jag har några så här. Jag har, eftersom jag skriver om mitt arbete, så är det så här att jag. När jag skriver om mitt arbete så har jag alltså. Vad ska vi kalla det för? Jag har en önskan om att kunna skriva om sånt som vi pratar om i byggboden. Det viktigaste för mig, jag har ett filter. Jag har en spegel i mina arbetskamrater. Jag brukar säga att en dålig dag, då är jag länkad från Aftonbladet och från Alliansfritt Sverige. En bra dag så är det byggnadsarbetaren som har länkat till mig. Därför att då vet jag vilka som är inne och tittar på det här. För mig är det viktigt att mina kollegor, mina kamrater, andra byggnadsarbetare eller människor som faktiskt står där ute i snödrivorna
Att det är de som läser det, jag tycker. Jag är inte särskilt visst, det är jättesmickrande om man ser att man har fått ifrån ledarredaktionen eller någonting i den stilen. Det är oerhört smickrande. Men samtidigt så är det inte de jag vill finnas till för. Va? Jag gjorde så här att jag helt enkelt började skriva om mitt arbete. Och därefter så är det så att jag, nu ska vi se var vi hamnade där någonstans. Vi hamnade väl i 2011, dit ska vi då. Så där, kom igen. Och sen går vi ner till september. Det är inte så proffsigt här, men ni får leva med det. Här. Morgon på bygget. Jag bara satte mig och så skrev jag en text rakt av om hur det ser ut på bygget på morgonen när vi kommer. Och det är ett av de inlägg som jag har fått mest beröm av mina egna kollegor för. Så här är det. Det är på det här viset vi har det. Det ser ut så här när man kommer dit. På morgonen. Grindar, det är svagt upplyst. Där borta står en bygghiss. Det är en fruktansvärd röra. Efter en halvtimme till det är sånt oväsende som man inte kan prata med varandra. Vi har räknat ut att en byggnadsarbetare riskerar livet åtminstone 5 gånger per dag. Om man ska jämföra med någon som jobbar på ett kontor. Man går under hängande laster, man går i mörka utrymmen, man bär saker och ting som kommer att göra jävligt ont om man tappar dem. Går du runt ett hörn så kan du alltid slå i någon. Det finns dolda fällor överallt. Det är det här som har varit mitt syfte med att skriva. Och därefter då, eftersom jag är som jag är, så har det här spritts, har det här liksom förändrats också en del. Jag har börjat skriva om andra saker också. Från början var jag absolut inte en utpräglad blogg, facklig blogg. Men jag blev det därför att jag var tydligen den enda svenska byggnadsarbetaren som skrev. Jag hade tur. Jag kom väl in hyfsat rätt. Jag har haft ganska mycket trafik. Sen jag började bloggen, jag tittade igår. Sen började beskriva bloggar i slutet av 2006 och jag har haft 166 000 besökare på bloggen. Vilket får sägas vara ganska bra. Och jag var jättestolt den dagen som jag säger till min dotter att idag hade jag 1000 besökare. Då fnös hon lite grann, för hon har ju en egen blogg, ni vet, en sån här Dagens Outfit-blogg. Där hon en dålig dag har 5000 besökare. Där hon en bra dag har 15000 besökare. Och då frågar jag, hur fan bär du åt? Och då kommer hon med det här, du måste söka själv, sa hon. Du måste vara ute själv. Det räcker inte med att sitta inne i sin lilla bloggstuga och vänta på att folk ska komma dit. Man måste vara runt och besöka alla andra också. Det är så man skapar trafik. Man måste skapa en uppmärksamhet och det räcker inte med att länka till de här sökmotorerna som finns. Knuff och politometern och så vidare. Man måste vara ute och gärna gå in och vara kontroversiell hos stora befintliga bloggar. Där man vet att människor läser kommentarerna. Då kommer de så småningom att börja slussas på er. Men att bara sätta sig ner och vänta på att alla ska dyka in och titta på mina intressanta synpunkter, det tror jag är. Då blir det trist efter ett tag, för det är inte så roligt att kanske sitta och skriva ett par månader, ett halvår, ett år och ingen märker det. Utan man måste faktiskt engagera sig själv också. Det är långt mycket mer jobb med att driva upp det här än vad det skulle kunna. Jag har haft en gratisintäkt också när jag hade en besökare, den kommer jag till sen. Jag har även på bloggat då om det som finns, så att säga, va. Jag skrev någonting som heter Efter politiken, del 2. Jag beskriver hur min pappa, född 1940, oerhört aktiv inom socialdemokratin i hela sitt liv. Hur han under flera års tid har försökt bedriva att det ska komma en promenadväg från Bro station upp till Bro kyrka. Och det har inte hänt ett dugg. Men han har gjort på det här viset som han är uppvuxen med. Man tar upp till den socialdemokratiska föreningen, man skriver en motion, man går vidare till arbetarkommunen, man försöker driva ärendet igen och det händer inte ett skit. Sen är det någon som får kontakt med lokaltidningen och vips, där var den där jädra vägen, va. Men diskussionen måste hela tiden handla om det, vart ska vi sen? Jag tror inte att fackliga rörelser eller politiska rörelser kanske är någonting som kommer att finnas permanent. Men därmed så kommer missförhållanden och konstighet och viljan att påverka att finnas hela tiden. När man bloggar om sitt arbete så måste man då, precis som jag sa, rätt vad det är så kanske man hamnar i det här läget att man publicerar ett ansikte, man publicerar en händelse, man publicerar någonting. Och där måste man hela tiden använda sitt sunda förnuft. Vad är tillåtet? Vad är okej? Nu har vi ett tillfälle lagt upp en bild av en kollega på bygget. Och han blev faktiskt kränkt.
Han var inte särskilt identifierbar för någon annan utom de som kände honom. Men han ville bara inte vara med på bild. Okej, fine. Då tar jag bort det. Och den synpunkten var långt mycket viktigare för mig än de här männen i svarta kostymer som började hobba om att de hade rätten till mina bilder. Sen har ju det här rullat på. Jag har varit inblandad i en hel del såna här saker. Och en av de stora grejerna som hände mig, det var det att jag skrev som en referat av en artikel i Metro att företaget Botrygg slarvade med säkerheten nere på sin arbetsplats i Henriksdalshamnen. Och jag avslutar med att fråga, hur bra smakar vinsten för Botrygg om någon dör på köpet? Då fick jag raskt ett brev ifrån, eller ett mejl ifrån ägaren till företaget Botrygg, han heter Mikael Kokossa. Där han tämligen otrevligt då säger det att ta bort det där inlägget, annars så stämmer jag brallorna av dig. Och sen hörde han och jag på tjafsande där. Det slutade med att han lämnade alltså in en anmälan mot mig i Sollentuna tingsrätt för förtal. Och då la jag upp hela konversationen, mejlkonversationen på bloggen. Och det blev ett jävla liv, kan jag säga. Helt plötsligt så hittade många utanför min värld till min blogg. Och han fick så dålig press, det finns inte helt enkelt. Jag har varit intervjuad i Dagens Eko och såna här saker. Och han ville inte yttra sig överhuvudtaget. Vad han hade lärt sig, det var det att om man hotade så backade folk. Och där hade jag då också anledning att ta kontakt med jurister. Framförallt inom Byggnadsarbetarförbundet. Och de talade ju bara om för mig att i Sverige så kan inte ett företag stämma en enskild medborgare för förtal. Jag får säga att IKEA är skit. IKEA kan inte göra någonting åt hela. Men om Mio skulle säga att IKEA är skit, då är det en helt annan sak. Och jag var inte anställd på Svenska Byggnadsarbetarförbundet. Jag var byggnadsarbetare ute på ett företag. Därför hade jag rätt att påpeka att Botrygg, precis som Arbetsmiljöverket redan hade konstaterat, struntade i arbetsmiljön. Det jag vet att man måste göra, det är att man måste använda sitt sunda förnuft. När börjar jag tangera det som är anständigt? Och därför har jag nu inför här varit i kontakt med bland annat Statstjänstemannaförbundet och Polisförbundet. Och frågat hur de ser på det här och även pratat med socionomer. Och där är risktagande, där är alltså gränsdragningen mycket, mycket svårare att göra. Därför att i deras miljöer så kan de hantera ärenden som ligger väldigt nära sekretesslagarna. Där måste man vara oerhört noga med att inte någon kan utifrån en eventuell bloggtext eller text överhuvudtaget identifiera som fysisk person. För då kan det bli konsekvenser, kan jag säga. Polisen har ju haft några sådana fall där de har hållit på att jagat livet ur sig efter anonyma poliser som har bloggat. Och beskrivit helt vansinniga situationer som har hänt och så vidare. Och jag vet faktiskt inte hur det har gått till. Men däremot så vet jag att det finns människor inom andra LO-förbund som råkar ut för att cheferna har synpunkter på att de bloggar, att de twittrar. Vi hör av Peter att det finns till och med för människor som i en rekryteringssituation har blivit tillsagda att vi vill ha lösenordet till din Facebook-sida. För att se vad du skriver för någonting där. Vilket i min värld så pratar vi där om ett digitalt hemfridsbrott. Det är ungefär som att de skulle vilja kliva in i min lägenhet och kolla om jag städar toaletten. Va? Vad har det med mitt jobb att göra? Man kan säga vad man vill om det. Det jag hoppas på det är att de som söker de här jobben, ta inte de jobben, men tala om vilka företag det rör sig om. Vilka är det som tycker att deras företag är viktigare med min personliga integritet? Försvann jag där? Nej, så. Det här är ju saker och ting som vi behöver vara medvetna om när vi skriver och när vi bloggar om våra arbeten, när vi twittrar om våra arbeten. Det är inte okej att skriva att chefen heter Arsle. Vilket är tweets som jag har sett hyfsat i realtid i varje fall. Va? Och där tänker jag för mig själv, undrar hur arbetsplatsen blir då om det är så att chefen får reda på det här. Det är inte heller okej att skriva att den här beställaren av huset köper en dålig produkt. Det kan bli problem i det läget också. Men vi är fortfarande bara inne i det jag kallar för sunt förnuftsfären. Lagtekniskt så är det så här att min rätt att säga vad jag vill är oerhört skyddad.
för att jag som person ska kunna åtalas för förtal för saker och ting jag publicerar på nätet. Den risken är extremt liten. Jag vet faktiskt inte om det är någon som har fällts för. Jag vet att det har funnits några rättsfall. Jag har inte lyckats reda ut i vilken utsträckning någon har fällts för synpunkter som de har släppt på nätet. Och det handlar om sitt arbete. Men det tror jag också har att göra med vad det är för typ av arbete man har. Arbetar man med barn inom förskola? Arbetar man på sjukhus? Arbetar man med sekretessbelagda ärenden inom polisen eller socialtjänst eller försäkringskassan? Då måste man nog vara väldigt försiktig med vad man skriver. Men samtidigt, och det här är viktigt, så är det ju också så här att man har, för väldigt många av oss är det ju faktiskt så här att vi använder det här som terapi, många av oss. Känner ni till det? Man skriver av sig helt enkelt. Det är väldigt många av oss som har blogginlägg som ligger som aldrig kommer att publiceras. Man var tvungen att skriva i affekt eller någonting annat, men gudskelov så hände det man ser när man la ut det. Men det ligger kvar där. Och i de här situationerna där man kanske upplever en oerhörd frustration på sin arbetsplats, då blir det att man skriver för brev, för byrålådan. Men är det så att man då arbetar i miljöer där det finns möjlighet att man tangerar sekretesslagar eller att man faktiskt får identifiera människor, ja, då är det inte bra. Jag hade en kompis som skrev att han hade gått förbi det där rödhåriga fyllot nere i parken, han som alltid sitter och svär. Det var rätt lätt identifierbart, för alla vet vem det fyllot är, va? Jag fick säga till honom att du kanske skulle ta bort det där med det där rödhåriga i varje fall, så folk kommer inte veta exakt vad det är. Jag har ju då haft fördelen av att upptäckte faktiskt att jag kunde skriva. Vilket inte alls var särskilt självklart när jag började skriva, utan det har harvat på. Och det betyder att jag faktiskt fick sen så småningom en förfrågan om jag ville skriva kolumner i tidningen Arbetarskydd. Vilket jag var så stolt över så jag inte kunde prata med folk på flera dagar. Jag gick bara jäste liksom. Och det har varit jätteroligt. Det är ytterligare ett ingång för mig att få läsare till min blogg. Sen är det så här att jag har, ända sedan slutet av 90-talet så har jag varit en aktiv debattör på olika nätforum. Flashback, Colosseum som är en stor sida för unga människor. Jag är inte ung längre men jag håller till där fortfarande och försöker hålla dem. Jag är moderator också på det forumet. Därifrån så har jag väldigt mycket länkningar, för jag ser till att min blogg finns med i min profil där. Och där har jag märkt det, den här typiska saken också. En bra dag så kanske jag har 1000 besökare på min egen blogg. Om jag skriver ett inlägg på Flashback eller på Colosseum så har jag 15 000 läsare inom ett par timmar. Att skriva en blogg är att sitta i en valstuga och vänta på att folk ska komma förbi. Att engagera sig på ett stort socialt forum, det är att stå på torgmöte och prata så att alla som går förbi hör vad man säger. Alla behöver inte kunna göra det, men det är en viktig arena som jag tror att vi får inte glömma bort den, för den finns kvar. På samma sak har vi det här med kommentarsfälten till tidningarna. Där har vi varit fruktansvärt dåliga på att skriva, och det beror också på att många av de som skriver där är ju en neandertalare, och det är jobbigt att debattera med sådana människor. Det är jättejobbigt att debattera med människor som inte kan saker, som tror saker, som har den här enkla matematiken i sig att om ungar är olydiga så ger de spö. Om folk begår brott, avrättar dem. Långa straff ger mindre brottslighet. Människor som har den typen av dagens mentalitet, de är jättesvåra att debattera med. Men många av dem kan också vara väldigt högljudda i sina trygga miljöer. Och då måste vi våga utmana dem. Så att det handlar inte bara om att alltid skriva på sin egen blogg. Man bör visa sig på andra ställen också. Skriv på andras bloggar. Var ute på de här sociala forumen. Skriv i kommentarsfältena till tidningarna. Och framförallt, skulle ni någon gång bli påhoppade för att ni skriver på bloggen? Att det kommer människor och har synpunkter på att, vad är det här för någonting? Ja, men skriv om just det på bloggen och berätta. Jag fick inte det här jobbet därför att de tyckte att jag bloggade. Själv så var det så att jag, efter att ha blivit uppsagd ytterligare en gång, det är en vanlig fenomen i min bransch.
så fick jag klart för mig efter att ha pratat med 3 stycken personer som jobbade med rekrytering på byggföretag att de hade googlat mig och det var inte så kul. Heter man Peter Andersson, då finns det ett antal människor som heter det. Heter man Kalle Fridén så finns det bara en Kalle Fridén. Googlar de mig så får de upp en fruktansvärd massa träffar. Och det här är ett byggnadsarbetare vi pratar om. Alltså de pratar om killar, en kille som ska gå och lägga filigran och sätta skalvägar och sätta plåtformar. Ändå så googlade man mig. Och jag ställdes då inför alternativet att under en period så la jag ner bloggen helt enkelt. Jag måste ha mat på bordet. Jag kan inte gå omkring och vara någon skrivande fackföreningshjälte utan ersättning. Jag måste faktiskt tjäna pengar också. Och det var då jag fick klart för mig det här med rekryteringsfirman Google. Att våra digitala tassavtryck, de sätter vi, och idag finns de med hela vägen. Jag brukar säga det ibland till dotterns bloggande kompisar att ni kanske ska vara lite stillsamma i det här med att beskriva era fyller eller era bortamatcher och sådana där saker. Om 10-15 år när ni söker en tjänst på UD, då kan ni utgå ifrån att de kommer att snoka tillbaka hur många år som helst där de kan. Och då kanske ni inte vill att det här ska finnas där. Man måste tänka på det. Framförallt unga människor har en förmåga att inte ha konsekvensinsikten om att saker och ting alltid kommer att vara som det är idag. Jag vill inte säga att jag har det heller. Jag vet inte alls hur mitt liv kommer att se ut om 15 år. Det jag kan se med 6 års perspektiv på bloggandet, det är att det har dels varit förbannat roligt. Men jag kan inte säga annat än att det har varit en del personligt. Det har skapat en del personligt krångel för mig också. Det är inte så självklart att vi får säga exakt vad vi vill hela tiden. Förr eller senare så finns det någonstans någon som kommer att ta illa upp. Och har man otur då, då kommer de att sätta käppar i hjulet. Men då ska man blogga om. Kom ihåg det. Jaha. Ja. Jag tänkte på det liksom, vi börjar med det steg som man tog bilder. Vänta. Bilder? Tack. Jo, alltså, det med bilder egentligen är lite mer en reflektion än en fråga. Alltså det, när man tar bilder på folk, så det är väldigt, väldigt viktigt att inse att så länge man inte har utgivningsbevis på bloggen så är det liksom rent formellt brott mot personuppgiftslagen att lägga ut någons bild. Där har vi inte tillfrågat. Precis. Mm. Om någon ber att kan du liksom vara så vänlig att ta bort mig, så liksom, så är det viktigt liksom att rycka det oavsett. Däremot har man utgivningsbevis då kan man glatt strunta i allt sånt, därför då gäller det inte pur. Men det jag tänkte på, liksom, när du börjar ta på arbetsplats och sådär, så pratar du någon gång med någon liksom, om vad du kunde få? Därför att, liksom, alltså, det är inte alla arbetsplatser där man faktiskt får knata runt och ta bilder. Alltså, jag vet liksom, ifall jag skulle ha tagit med mig en kamera in på ASEA i Ludvika när jag jobbade, så jag vet i 17 vad de skulle ha sagt. Alltså, liksom, och går liksom, det var liksom inte explicit fotoförbud på verkstaden, men det var ju liksom heller inte, det är inte allmän plats på det sättet. Jag menar, så att du skulle till exempel ha varit med och byggt någonting, säg en ny polisstation, en bank, kärnkraftverk. Alltså det finns ju den typen av strukturer som liksom sånt som man kan fastna på ett kort men som kan visa liksom rätt enorma säkerhetsluckor in i sånt där. Så att just att ta kort på jobbet, liksom man får ibland tänka liksom 2 gånger liksom, vad är det egentligen jag fotar för någonting och är det lämpligt att fota just här? Du har helt rätt där, Peter. Det här är ju inte sånt. Det här är ju knappast en hemlighet av vad man håller på med. Det här är liksom bara konventionellt byggnadsarbete. Men det är ändå sånt där som mina barn faktiskt inte visste om att det höll på med. Men här har jag också sett till att ingen av de här killarna är ju identifierbara, annars är det för oss som jobbade på plats. Så man måste ju liksom vara lite så här, något försiktig måste man vara. Va? För sen är det också såna här saker som att jag har beskrivit hur man reser lättväggar. Hur man väger. Det här är en typisk här bild ifrån hur våran hiss såg ut då. Byggnadsarbeten som kladdar. Badrummen växer upp. Mattor läggs. Tak igen. Den här typen av miljöer är okej. Men däremot om det är så att jag skulle ha jobbat med att bygga nya Säpohuset till exempel. Där fick man inte ens ta med, jag vet inte, killarna som byggde den här kåken, de fick inte ens ta med sig sina mobiltelefoner på arbetsplatsen utan de skulle lämnas kvar utanför. Alla killar fick istället med sig en radio. Skulle familjen behöva ringa fick familjen ringa till platskontoret och sen ropade man ner killar. Så fick han ta telefonsamtalet där.
Det kommer naturligtvis ifrån att allt fler, nästan alla, har en telefon idag som man kan ta bilder med. Men samtidigt så måste vi också vara noga med det här, att vi kan inte alltid hålla på och vi kan inte alltid hålla på och lyda. Ibland måste man faktiskt våga vara lite olydig också. För att vi har en hel del sådana här tillfällen då där man kanske säger att vi skulle ha, kom igen nu, skickar begäran, ja, då står de ett tag och tuggar. För det här är då fotograferat rena arbetsmiljörisker. Och det står jag för. Jag skulle ha stått för det i varje fall annat. I annat fall hade jag också liksom sagt ifrån att det här är ju sådana där saker som inte alltid måste ha att göra med det här till exempel. Va? Det här är en gångbrygga som är upplyst av min blixt. Den saknar räcken, den saknar fotlist, den är för smal. Jag kan räkna upp 10 stycken fel med den här gångbryggan. Och det här är ju på ett PA-bygge. Efter ett antal påpekanden om det här och det inte blev någon åtgärd. Nej, då la jag upp den bilden på bloggen och så blev de galna på PA. Men då får de väl bli det då. De hade fått, vad är alternativet? Att någon av mina kollegor kommer knallande där och drattar emellan och bryter ben eller ännu värre dör. Det är det som är min skyldighet i det läget. Det här var en av de bilderna som vi då fick, där jag fick träffa höga vederbörande i svarta kostymer. Men det handlar ju naturligtvis om bloggen. Däremot har jag inte alltid skrivit så väldigt mycket om det jag möter i det läget. Däremot så intressant är det att 2 dagar efter att, en dag efter att den här bilden på bloggen var uppe, då hade den där ersatts av en korrekt monterad plåtbrygga med belysning och med räcken och med varningsskyltar och grejer. Så då tog det skruv. Och skyddsombudet var jätteglad. Han var mest över att jag var den som tog smällen. Då. Men han fick i alla fall åtgärden gjort. Det läget är ju den gjutna motfrågan till företaget. Det är alltså, vilken typ av publicitet får ni ifall ni har byggjobb eller gipsverkare? Det var så jag sa också. Och det kunde de inte säga så mycket om. Men det är också så här att vi byggnadsarbetare fortsätter att dö. Vi dör i lika stor utsträckning 2012 som vi gjorde 1998. Vi ser inget trendbrott. Det är helt hopplöst. Och det här har också att göra med att det finns en bristande, jag vet inte, jag ska inte kalla det för intresse, men däremot så finns det money talks. Va? Det kostar fortfarande väldigt, väldigt lite för byggföretagen att klara ut det här. Den här, de här 2 stackars killarna som dog när valvet ramlade ihop i Kista. Det kostar företaget Rookie 350 000 kronor att de 2 männen dog. Det är allt Rookie åker på. 350 000 kronor för 2 människoliv. Det är allt vi kan få fram på dem. Alltså i hela polisområdet Skåne är det 2 personer som utreder både miljöbrott och arbetsmiljöbrott. Det är 2 stunder som gör. Jag kan säga som en parentes att hade man tagit det här i USA då hade det varit 10 miljoner. Jag ska ta avsluta där. Och tacka för att jag fick prata om det här. Men som sagt, det viktigaste är att man faktiskt använder sitt sunda förnuft när man skriver om sitt, när man bloggar om sitt arbete. Tack! Facklig-politisk.se som skapades efter att jag gick en facklig-politisk utbildning i höstas. Och då, det var under hela den här Juholt-grejen, så att diskussionerna rörde väldigt mycket media. Hur kommer vi till tals? Och alla som var på den här kursen var liksom, ja, men jag får aldrig mina insändare publicerade i tidningen och jag orkar inte skapa någon egen blogg. Så jag skapade en blogg åt den som vill skriva helt enkelt. Så jag började med att skicka ut ett mail. Jag satte mig ner och gjorde en lång lista på människor som jag tänkte, ja, men de här vill jag ska skriva. Så gick jag vidare, de här borde skriva. Och sen, de här kanske kan tänka skriva dem också. Så jag skickade ut 100-tal mail med länken, skrev det att gå gärna in och kolla, skriv gärna ett inlägg. Och jag fick faktiskt ganska oväntad respons från väldigt många. Nu har den tyvärr lite grann gått i stå, nu är det mest jag som skriver. Men det är för att jag har inte riktigt haft tiden att
att lägga ner så mycket energi på det just nu. Det är mest att jag har använt den för mig själv senaste tiden genom att outa mig själv som vänsterpartist, vilket fick så här oväntade reaktioner, för jag hade ändå väntat mig att folk skulle bli, jaha, sen när är du det? Men det jag stötte på var ju att folk blev bara så här väldigt stöttande och glada. Nu låter det ju som att det skulle vara ett handikapp att vara vänsterpartist. Men just inom LO så är det inte helt vanligt. Jag kanske ska visa upp anledningen till varför jag har haft lite tid. Är för att det är ett annat projekt som har tagit väldigt mycket av min energi. Och det är interrasistmen.se som vi lanserade igår. Vi fick 7000 sidvisningar första dagen, vilket jag har förstått det. 7,5. Ja, det är ännu bättre. Det skrivs väldigt mycket om oss, det twittras om oss, vi blir länkade. Konceptet är att vi granskar helt enkelt Sverigedemokraterna. På ett lite roligare sätt. För de skriver fruktansvärt mycket dumma saker som vi vill belysa. Vårt fokus är egentligen inte att lyfta fram dem som främlingsfientliga eller rasister, utan bara bevisa hur dumma de faktiskt är. För det går inte en dag utan att det är någon som skriver någonting klantigt någonstans på internet. Och det är ingen som uppmärksammar det. Det är aldrig någon som skriver om det i någon annan media, att man kollar vad den här liksom SD-politiken har skrivit på sin blogg. Så jag tror ändå att det finns ett behov av att vi finns. Och jag hoppas att vi bara kommer växa och bli större. Det var väl ungefär vad jag hade att säga. Jag har faktiskt en fråga till vad jag kommer ihåg. Ja. Det är för tidigt med mick, tänkte jag säga. Jag kommer inte ihåg vad du hette. Kalle. Tror du att en sån här sajt kan påverka oss i framtiden? Jag är ju industriarbetare och elektriker. Jag tänkte på det, var lite intressant att höra just det här med hur man kan bli drabbad i framtiden. Nu tar vi ju en ganska tydlig politisk ställning mot Sverigedemokraterna, agerar fackligt och det. Tror du det kan bli negativa konsekvenser? Alltså jag skulle vilja säga att jag hoppas inte det, men jag törs inte göra det. Min absoluta erfarenhet är att när man som du och jag kommer ifrån de här hantverkaryrkena, då finns det en tendens bland arbetsgivarna att de vill inte ha någon aktivitet alls. Det spelar ingen roll, men man ska liksom, allting som de inte kan kontrollera själva känns farligt. Om du twittrar, om du bloggar, om du är väldigt aktiv inom olika organisationer och så vidare, då känns det som ett hot. Jag vet människor som har blivit tillfrågade om liksom, varför du är med Amnesty eller Greenpeace? Eller varför skriver du på upprop för en bättre gymnasieskola? Du vet, sådana där saker. Jag hoppas att det här också kommer att bli någon typ av trendlopp, men vi måste vara klara över att möjligheten att kunna yttra sig hela tiden, tycka saker och ting, det är fan en klassfråga. Det är ingen snack om. Människor i välbetalda yrken där liberala åsikter är förhärskande, där finns det en större acceptans för det här samhälleliga engagemanget än det gör i de här yrkena där där Sverigedemokraterna har 15% av rösterna. Ja, det är ju, om man ska se till annan utbildningsinsats som LO gör, så är det ju att utbilda 150 000 i frågor. Och det fackliga kärnuppdraget så hör att jobba för alla människors lika rätt, oavsett varifrån man kommer. Och det är ju värderingar som vi står för och som vi vill väcka diskussion och stärka människor i diskussion med. Och den där aktiviteten har ju ibland beskrivits av
SD bland annat som ett slag mot dem. Och så har man kopplat ihop det till enskilda saker som har förekommit när det handlar om uteslutningar, så har det blivit en negativ, eller man försöker använda det. Men den satsningen handlar ju inte, den är inte riktad mot en rörelse eller ett parti på det sättet, utan den handlar ju om att ta debatten med främlingsfientliga krafter var de än finns. Så att om det är någon fara med den här sajten som då är fristående, eller om den ändå tar upp främlingsfientlighet men ändå också har SD-perspektiv, så är det väl möjligtvis att man kommer att höra att den används till det. Men alla krafter behövs i kampen mot främlingsfientligheten. Och det. Kommer vi se liknande projekt där man börjar släppa på kontrollen från LOs sida, där man faktiskt lägger ner och hjälper till att starta upp projekt, alltså där man släpper kontrollen över vad medlemmarna säger, när de får gå ut och yttra sig, men fortfarande att LO finns med, alltså i bilden? Jag tror ju att man, när man börjar med sociala medier, så är ju det första steget till att, eller ett viktigt steg i att det faktiskt händer saker som inte finns en total kontroll på, där det inte finns uttalade riktlinjer, utan där man faktiskt, alltså medlemmen är ju medlem också i förbunden, och det är ju, varje förbund jobbar ju aktivt med att utveckla också sin närvaro i sociala medier. Så att jag tror att bara det här är 1000 blommor som kommer att blomma och göra den här dialogen om fackliga frågor, om arbetsplats relaterade frågor är ännu starkare. Sen har vi haft det här perspektivet som Kalle har varit inne och pratat om, och som, där vi har sett en förskjutning. Alltså på 70-talet, kanske början av 80-talet, så fanns det en ganska skarp gräns i juridiken mellan jobb och fritid. Men den har förskjutits så att vi nu får allt högre krav på oss att även på fritiden så ska vi vara lojala. Vi har en lojalitetsplikt om vi är privat anställda gentemot arbetsgivaren, och kan inte skriva vad som helst privat. Så att det finns en massa sådana perspektiv som är viktiga att ta med sig i den aktiviteten som man gör. Sen tror jag också, utifrån det som Britt pratade om under sitt seminarium, så är det så att de här nya teknikerna som dyker upp, de nya uttrycksmöjligheterna, där måste vi hela tiden vara med. Därför att om vi då, utan att behöva beröra Sverigedemokraterna särskilt mycket, så är det ju så att som den marginalrörelse de är, så har de varit väldigt duktiga på att ta till marginalrörelsernas metoder. Nämligen små, snabba, korta, enkla sätt att kommunicera budskap på. Det har alltid varit det som har varit, alltså, ytterkantsrörelsernas primära sätt att arbeta. Så gjorde vänstergrupper under 70-talet. Man tapetserade på alla elskåp och källardörrar och sådana där saker. Och skrev graffiti och sådana där grejer. Va? Internet har blivit dagens slagordsgraffiti på det viset. Och de har varit jävligt duktiga på det. Så att, även om jag inte brukar titta särskilt mycket på Sverigedemokraternas sida, så brukar jag alltid få en indikation på vart åt tekniken går. Då brukar jag titta på, alltså, de nationella extremrörelserna. För de är alltid i framkant när det gäller det här. De har varit oerhört duktiga på att ta till sig den här nya tekniken, att nå många fort. På ett sätt som fackföreningsrörelsen borde vara snabbare på. Men där ligger också en del av det du säger, nämligen det här att man vill också ha kontroll. Så det är ju så det fungerar. Men så där kan du inte skriva på en officiell sida som LO ligger bakom. Liksom. Och då måste man ha en moderator som ska sitta där och inlägg ska godkännas och så vidare. Jag kan själv säga så här att jag får inte särskilt mycket kommentarer på min blogg på bloggsidan. Däremot så drasar in kommentarer på Facebook-sidan där jag också publicerar samma inlägg. Där kan jag ha 35-40 kommentarer till ett blogginlägg. Jag får inte något på själva bloggen. Och det beror på att jag har en fördröjning på, jag vill kunna se vad det är för inlägg som publiceras på min egen blogg. För att annars får man raskt då, i bästa fall så får man liksom sångtexten till Horst Wessel upplagd som en kommentar. Det är ungefär så, va? Ja, det har hänt. Eller så dyker in någon sån här spammotor och lägger upp. Ja, vi har större bra. Ja, man ska få större penis eller någonting än den. Det känns också som en väldigt onödig kommentar. Just det att man har den med verifieringen och kontrollen av kommentarerna på bloggen, det gör att man får ett långsammare flöde. Och jag tror också, det kan säkert Britt också komplettera i sådana fall, att möjligheten att kunna kommentera direkt är viktigt för kommunikationen. Är det så att man är tvungen att
vänta på att någon ska godkänna kommentaren, det tar 2 dagar innan den blir godkänd, då kommer man inte kommentera mer. Tror ni att vi ska anamma, jag bara tar sig ursäkt, tror ni att vi ska anamma lite som ett komplement till vår verksamhet, just så här det sättet som faktiskt Sverigedemokraterna som jobbar via nätet? Alltså, det här är en, jag vet inte riktigt var, men det är klart, låt 1000 blommor blomma och låt folk diskutera, debattera och driva arbetsmarknadsfrågor och fackliga frågor på nätet i de kanaler där man trivs med. Sen har ju också både L och alla förbund har kommunikationsplaner och har tankar bakom de satsningar man vill göra, men det är ju snarare så att det understöds om enskilda medlemmar berättar om sin vardag på en blogg eller på Facebook många gånger. Så att vi har ju försökt i liten skala att göra det i Mitt Sverige-kampanjen, att utgå från människors berättelser och sen sätta in dem i ett sammanhang där faktiskt fackföreningsrörelsen driver krav om arbetsskydd, om löneklyftor och många andra frågor. Så att ja, det är liksom Sverige lever på något sätt och pulserar av berättelser som måste vara viktiga i den fackliga organisationen. Och då tror jag precis som det gäller för politiska partier handlar det om, och det är ett stort kliv, att de berättelser, de erfarenheter som faktiskt berättas och delges, där måste organisationerna ha en process, en organisation som tar tillvara de berättelserna. Det tror inte jag att vi har vare sig i politiken eller fackföreningsrörelsen eller kanske tillräcklig grad framöver eller i andra sammanhang heller. Det måste vara någonting som man ser väldigt seriöst på att ta tillvara och använda sig av. Så att det blir skarpt och inte bara någonting som man pratar väl om men sen inte använder i skarpa eller riktiga världen. Bosse? Ja, när det gäller den här frågan om yttrandefrihet så tror jag att det här med juridiskt, att visst ska man naturligtvis inte publicera bilder av folk som inte vill vara med och sådär. Men när det gäller att publicera sådana bilder som du har, Kalle, så tror jag inte det är någon fara egentligen. Därför att det är oförsvarligt oftast ju att hävda att det där är fel. Men det andra som jag tror är den största risken för yttrandefriheten, det är just det här att du kanske är ensam eller det är några få som är ute. Och det innebär att arbetsgivaren kan just googla på det där. Det är inte bara byggnadsarbete, för jag vet att jag blev googlad på, och jag är jurist i botten, va. Alltså det är någonting som tas upp, och jag tycker att det är anskrämligt att det tas upp, därför det visar ju att man har ett intresse av att arbetsplatsen sköts korrekt, va? Och att det finns bra förhållanden på arbetsplatsen. Och det borde istället vara arbetsgivarens intresse, han har ju skyldighet enligt arbetsmiljölagen att sörja även för det mentala på en arbetsplats. Och då är det viktigt just det här som att ni blir flera, va? För är man flera, då blir det liksom godtaget i det allmänna resonemanget, vad jag ska säga. Och det blir snarare lite skamligt att ta upp detta, till exempel vid då en anställningsintervju eller någonting sådant. Men jag tror där ligger just den största faran mot yttrandefriheten, att folk drar sig så att säga för att anmärka på saker. Och det är ju den här, det är ju inte bara på bloggar och så, utan man ser den här tystnaden på arbetsplatsen. Det är ju det som vi måste bryta. Jag tror att det är väldigt viktigt att man dokumenterar arbetslivet och vår vardag. Och en sak som bekymrar mig, det är ju att vissa arbetsgivare förbjuder all fotografering på arbetsplatsen. Inte bara, alltså jag jobbar på ett av de större sjukhusen då, och tidigare så var det så att anhöriga kunde ta kort liksom när de träffades. Det kanske var sista bilden man tog därför att pappa, mamma, farmor skulle dö. Och plötsligt fick man för sig att all fotografering är förbjuden. Vi får inte fotografera varann, vi som jobbar. Anhöriga får inte fotografera sina anhöriga då. Man får inte fotografera en enda grej liksom. Det är helt förbjudet. Och det här har jag så fruktansvärt lite förståelse för. Jag tycker faktiskt rent ut sagt att det är sjukt.
Så att företag ska kunna låta bli alltså att fotografera någon tygdocka som vi då klädde och gjorde kläder åt som vi var till ett barn. Men det är bara själva dockan. Men jag vet ju liksom att det här är ju jätteförbjudet, men jag valde att skita i det. Men att hur hanterar man sånt? Får man förbjuda såna här saker verkligen? Liksom att man inte ens får, att man inte ens får, att om du och jag jobbade ihop och satt och, ja, jag satt och läste liksom, eller jag sitter och skriver någonting. Det är bara, alltså det finns ingenting integritetsstötande. Men du vill ha ett kort på mig eller tvärtom, va? Får man verkligen förbjuda sånt på en arbetsplats? Jag tycker, jag tycker att det är märkligt alltså. Det blir mer och mer vanligt. Och likaså det man... Man får inte fotografera sina barn i skolan när de har lussetåg och sådana här grejer som... Alltså jag skulle tycka att det var jättesorgligt att jag hade några kort på min son när han var liten i de miljöerna där han tillbringade jättemycket tid. Där med bilder har liksom blivit så väldigt kontroversiellt nu för tiden. Jag är inte jurist heller, men jag... Det som har hänt, det är ju att det är en allt stark, det som berör, nu har den här lagt av också. Men det är en allt starkare fokusering på, man kan ju säga att det handlar om maktfråga också, att arbetsgivaren bestämmer, framförallt när det gäller privata. På offentliga så har du ju meddelarskyddet som ligger som en bas, men på privata så är det mycket av det som handlar om att sprida vidare det som sker på arbetsplatsen är, där ligger lagstiftningen till arbetsgivarens rätt, tyvärr. Och när det handlar om saker som handlar om liv och risker på jobbet, då finns det ju, där är ju lagstiftningen också ganska tydlig att du ska först ha tagit upp det med arbetsgivaren. Och det finns få domar. Det kom ju nyligen om en rektor uppåt någonstans som hade lagt ut en bild som inte alla gillar på Facebook. Och han blev ju frikänd därför att man gjorde den här bedömningen att det var inte direkt så att säga, något övergrepp som man hade gjort som rektor. Men det var hans eget privatliv. Det var privatlivet. Ja. Hans eget. Och han jobbade ju då i skolan som ju en offentlig verksamhet. Sen hur har det gått om man har varit på privat? Men där är ju, det här tycker jag är viktigt att säga, att det handlar om vad står i lagen och vad är juridiskt rätt och riktigt. Och vad är det annars för effekter man får som inte alls är, som vi har varit inne på. Om jag söker ett jobb så blir jag kollad och ingen behöver ju redovisa det. Att jag såg att vi hade skrivit positivt här om Socialdemokraterna, så jag tänker inte anställa det. Alltså den typen av förändringar i vårt sätt att hjälpa arbetslivet, som kanske inte bara handlar om anställning, kanske handlar om lönediskriminering, det kanske handlar om andra saker, karriärmöjligheter som går ut myntet därför att man faktiskt googlar aktivt. Det är ju inte lagligt reglerat på det sättet, men det kanske har minst lika samma effekt på det. Hur ska vi se det här? Jag kan säga så här bara. Det finns ett par domar som, alltså det finns ett par ärenden som nu ligger där man väntar på vägledande domar i det hela. Där man inte vet riktigt hur man ska hantera det, bland annat inom sjukvården här. Så finns det ju faktiskt både människor som har tagit bilder av patienter som inte borde ha tagits. Och sen finns det också bilder som är tagna i miljöer, också på sjukhus. Där så att säga, bilden handlar om arbetskamrater som var med på noterna. Precis. Frågan är vem som, hur, och det här är då, det, vad jag vet så är det väl överklagat upp i högre instans av bägge parter. Kommer inte riktigt ihåg hur det hela var, men vi måste någonstans också se till att vi får någon typ av vägledning i det hela. Och jag har så otroligt svårt att tro att yttrandefriheten skulle få vika för det här. Ja, två reflektioner här. För det första, jag vill säga just det med Twitter och Facebook och arbetsgivare. Jag jobbar åt ett stort multinationellt bolag nu. Och där fick vi väldigt klart för oss att liksom, deras policy för social medier och att vi ska ju inte skriva någonting överhuvudtaget. Om det, ja, alltså inget negativt. Men sen så sa vår chef så här, ja, skriv positivt. Och så den sa han så här, nej vänta, skriv ingenting alls. Det är nog det bästa. Just för att de är så jävla rädda att det ska komma ut något negativt från våran sida. Så det var den första reflektionen. Den andra reflektionen däremot som är lite mer intressant, som jag satt och tänkte på när vi pratade om det. Du sa det här med lite arbetare och sådär, om man var högre upp. Jag sökte jobb på kommun.
jag vet inte nämna vilken, som tjänsteman då. Och jag har ju högskoleutbildning i bakgrunden, så att det får man ändå se som någon, ja, högre utredningsvariant. Det hade de googlat mig och hade ju kommit fram till att jag var ju socialdemokrat då. Och det är ju ingenting som jag skäms över att säga heller, men vi satt på en intervju där och jag fick en väldigt massa frågor om det där. Och det var ju ting som jag reflekterade efteråt, just att det väl var konstigt att få lite frågor om det, tyckte jag. Men jag fick ju klart för mig av han som intervjuade mig då att det var lite känsligt just den här kommunen därför man hade bytt majoritet. Så det var liksom inte riktigt godtagbart att, ja, det var känsligt helt enkelt. Han ville inte ta den risken. Jag ringde faktiskt till DO och frågade liksom, kan man ställa sån här, för det var väldigt detaljerade frågor liksom om mitt politiska engagemang liksom. Och jag fick klart för mig av DO att det finns inte som en diskrimineringsgrund, utan arbetsgivare får både fråga mig och faktiskt säga åt mig, nej, du är socialdemokrat och därför vill inte vi anställa dig. Och det var tydligen helt okej, sa de på DO när jag pratade med dem. Och det är faktiskt något som är konstigt, för jag sa ju det som jag sa till DO, jag är ju inte sverigedemokrat, inte nazist, för det är det man har talat om. Jag sa, jag är socialdemokrat, och hon som var handläggare tyckte, ja, det lät jävligt konstigt, men arbetsgivaren har rätt att fråga, och då kom till mig och säga uttrycken, du kan inte få den här tjänsten för att du har den här politiska uppfattningen. Och så vart det, jag fick inte tjänsten heller. Skulle säga Britt alltså. Ja, jag ville bara ge ett lästips apropå det här med arbetsgivare och sociala medier. Så har Malin Forsman, advokat på och specialiserad på internetpublicering, precis kommit ut med den tredje upplagan av en bok som heter Internetpublicering och sociala medier. Jag la ut den på Twitter som lästips. Men det är ju faktiskt så att lojalitetsplikten är överordnad yttrandefriheten. Men läs den boken och titta mer. Den är fylld med levande exempel också och resonemang runt det. Och hon är ju övertygad om att antal förtalsbrott på relaterat till saker på nätet kommer öka. Och så. Men den är en bra introduktion till en hel del av de frågor som dök upp här. Okej, nej. Får jag bara säga en sak. Det här är ju faktiskt en fackets fråga. Att du säger lojalitetsplikten. Men det är inte sagt att den omfattar allt på en arbetsplats. Utan där borde facket faktiskt gå in och göra en slags upplysningskampanj. Vad är det som en arbetsgivare kan kräva på grund av lojalitetsplikten? För det är ju viktigt att man klarlägger detta. Jag tar med det också. Ja. Och samtidigt som jag vill passa på att tacka för att ni lyssnade på det här seminariet. Och hoppas att ni både går hem och bloggar, twittrar och annat om arbetsmarknadsfrågor och gärna om mitt Sverige som tema. Tack ska ni ha!